uppdatera, eller? Du vill att jag ska få jag håller bara i bromsen. Ja. Ja, känna lite på. Ja, då hänger man här. Det har man längtat efter. Nej, det hade jag inte tanken ens. Jag måste titta lite också. Jutta. Ja, det här har varit ju perfekt. Jag får med dig lite på film då också. Så vi det. Jag har inte klart. Ja. Ja, den där kan jag koppla loss först då. Och så ska jag bara se så att den inte fastnar på något sätt. Kan jag hänga i den där så. Och nu ska den här bort. Det är kul att ha som minnen där. Nu filmar jag mig själv också. Tackar för en åktur. Härligt.
där nere. Ja, där nere.